Tjena allesammans och varmt välkommen ska ni vara tillbaka till kanalen och en helt ny sillig video. Det blev ju ingen förra veckan med tanke på att jag var i Manchester och det blev lite tight med tid där mellan matchen Brentford City. Att jag inte hann riktigt redigera en video. Jag gjorde en oredigerad men den blev för dålig bara. Det gör ju att vi har nyheter som är kanske 2 veckor gamla och vi har lite mer därmed att gå igenom. Men jag har tagit ganska få, jag har tagit de som är liksom officiella, inte jättemånga rykten. Utan det är bara ett rykte vi har egentligen, sen är resten bara människor som har lånat sig ut, sålts eller köpts in. Glöm inte att gilla för mer sådana här videos och prenumerera på kanalen för mer utav mig, kommentera något fint så jag blir glad. Så ska vi alltså rulla in i den första värvningen som IFK Norrköping har gjort, nämligen Max Watson som man har värvat in från Maribor. Mittbacken har skrivit på ett kontrakt över säsongen 2026 med option på ytterligare ett år. Det enda jag vet om den här spelaren är att han tidigare har ett förflutet i Mjällby AIF, vilket gör att han har allsvensk rutin och är en spelare som jag har sett via en spider jämfört med de i slovenska ligan där Maribor spelar. Hur bra är han och hur bra sticker han ut? Och han verkar vara en väldigt bra defensiv mittback. Och det är precis vad jag tror att Norrköping behöver inför kommande säsong, då man har en tränare som jag i alla fall får för mig vill tänka mycket offensivt, mycket framåt. Han har mycket offensiva bra spelare, så därför behöver man lite defensiva gubbar också. Och det tror jag att Max Watson, som också har ett otroligt namn, kommer att vara för IFK Norrköping säsongen 2024 och möjligtvis framåt. Rami Kaib har då lämnat Djurgården efter bara ett halvår och återvänder då till allsvenska Elfsborg IF, ett lag som ja, han har spelat tidigare i, vilket gör att han gör en liten comeback här. Jag pratade om det här senaste Sille-videon att jag tycker det är lite konstigt. Vi kommer komma till ytterligare en spelare som också har gjort ett steg mellan en allsvensk konkurrent, men någonstans så kommer man ändå se det så här att han platsade inte riktigt i Djurgården. Fick ju en otrolig drömstart, tänker jag säga, men vad är motsatsen? Mardrömstart i just matchen mot Elfsborg på Tele2 Arena. Gjorde en otroligt svag debut, släppte väl in, eller det var inte bara han som släppte in 4 mål, det var Djurgården också såklart. Det kom alltså från hans kant. Därefter så köpte Djurgården in Samuel Dahl och resten är historia. Han har tagit över den platsen helt och hållet. Och det har liksom varit så att man har lagt över en Theo Bergvall som också varit lite frysboxen som vänsterback. Man har dragit ner Rasmus Schüller istället för att spela Kaib, vilket då menas att man inte riktigt tror på han och inte vill ha med han att göra helt enkelt. Och det verkar Elfsborg vilja göra helt enkelt. Så det är roligt att han får återförenas med Boråsklubben. Och det är en spelare som såklart inte kommer att gå in direkt i startelvan med tanke på att Niklas Hult finns där. Men en avstängning, en skada kanske öppnar upp möjligheten. Sen tror inte jag att Rami Kaib är en spelare som kan köra högre upp i banan, utan vänsterback är väl wingback möjligtvis, men inte vänsterytter om ni fattar vad jag menar. Så, men jag tror i alla fall det är en jättebra lösning för alla parter. Och såklart om han startar mot Djurgården kommer han göra världens bästa match. Johan Bångsbo har blivit klar för en flytt till Al Jazira. 21-åringen gjorde 19 matcher i FK Göteborg för säsongen. En spelare som det snackades om när han liksom kom fram lite att han skulle säljas för 100 miljoner. Det var väl en person i någon podd som sa det i och för sig. Men fortfarande så var han mycket hypad och det kunde man ändå förstå till en början. För han kom in med ett väldigt bra självförtroende, gjorde väldigt mycket bra saker. Men därefter har ju inte Norrköpings konkurrenter Göteborg riktigt fått det att funka. Utan jag tycker att Bångsbo har dragits ner lite i den skiten och han visar inte upp att han har de kvaliteterna som krävs i ett dåligt lag. För att de bra spelarna kommer oftast fram i ett lite mindre fungerande lag. Till exempel Saletros eller Nahir Besara igår som stänker dit 1+2. Göteborg har även lånat ut Markovic då till norska Sandefjord och avtalet sträcker sig över hela kommande säsongen och inkluderar en köpoption. Det har snackats extremt mycket om Markovic. Han har fått många förfrågningar på sig men inte riktigt velat lämna själv, vilket har varit väldigt konstigt med tanke på den sitsen han ändå suttit i IFK Göteborg. Men nu får han alltså dra och det känns väl ganska skönt för han, tror jag, en liten ny start. Hoppas verkligen för han skulle att han kommer igång lite, för det är inte skitkul kan jag tänka mig. Jag har alltid varit fotbollsspelare, men det är väl bara att sätta sig in i. Chefen inte riktigt tror på det och sådär. Han sätter dig på en plats där du inte riktigt får visa dina största kvaliteter. Men ja, det är väl som det är. Ja, det finns väl mera anledningar till det. Han kanske är en otroligt jobbig person att ha att göra med. Det har jag ingen koll på såklart. Men fortfarande lite tråkigt att det blivit som det blivit. Men hoppas att han får en liten ny start och trivs i Norge, där han ändå är ifrån. Magashi har skrivit på för Kalmar, lämnar då AIK och AIK får in mellan 500 till 750 000 kronor för försäljningen. Ytterligare en spelare som AIK värvade in inför säsongen 2023 och nu är han alltså bara ett knappt år senare alltså borta från klubben. Och det har ju sett flera exempel här under transferfönstret och spelare som redan förra säsongen under sommaren som köptes in fick lämna och sådär. Ni som kopplar, ni kopplar. Men någonstans så tycker jag att Magashi ändå, till skillnad från de andra spelarna som har lämnat, ändå visade någonting i de matcherna han fick spela. Sen tror jag väl att han har hamnat i någon lite jobbig situation
situation med Henning Berg och att det är därför han inte riktigt får spela. Men jag tror väl att det är något sånt. Nu drar han till Kalmar, han har visat tidigare i Värnamo att han är en spelare i ett sånt lag som får det funka. Sen var han ju en spelare som var otroligt efterfrågad förra året då under transferfönstret, då Malmö Norrköping också var med i bilden och ville ha en Magashi. Och hade han gått till Malmö hade det blivit tufft, tror jag. Han hade väl fått lite speltid och sådär, men inte riktigt fått det att funka även där. Men Norrköping tror jag väl nu efterhand med facit i hand hade varit rätt steg för han. Nej, jag tror i alla fall helt enkelt att han kommer få en ny start i Kalmar. Han kommer börja komma igång, han kommer komma in i ett fantasylag. Han kommer göra världens bästa match här på söndag. Så det är bara att hata han nu. BK Häcken har då värvat Inyosa från Brommapojkarna. Enligt Sportbladet landar övergångssumman på 18,5 miljoner kronor och kan stiga till 225 miljoner tänkte jag säga. Men det är ju inte riktigt fallet. 122,5 miljoner, alltså 4 miljoner plus ytterligare. Detta är ju också med det här sagt den största försäljningen som har skett mellan två allsvenska klubbar. Och nu när man kollar lite på hur tabellen i Svenska Cupen ser ut så leder ju faktiskt BP den för att Häcken förvånansvärt förlorade mot Landskronas Boys igår. Vilket då gör att Inyosa kan ha lämnat ett lag som hamnar bakom hans förra lag. Nej, men skämt åsido, i det långa loppet så kommer ju det här bytet att vara otroligt mycket skönare för en Inyosa som kommer att få fightas lite i toppen. Någonstans så tycker jag väl att det är en jättebra värvning från Häcken, som jag har varit inne på jättemånga gånger. Allt de gör känns bara helt perfekt. De tänker smart, framtid, kortsiktigt. Alltihop tycker jag bara är helt fantastiskt från den klubben just nu, och det är lite påfrestande att se ett lag som gör gång på gång mycket rätt beslut. Inyosa var ju någon som jag tyckte att AIK skulle rycka lite i, men sen nu när man ser prissumman den hamnade på så är det ju inget riktigt jag tycker att AIK borde gått på, för att vi har inte riktigt de pengarna. Och hade vi haft liksom 25 miljoner i banken och lagt, ja men 18-19 på Inyosa, så hade jag blivit väldigt lack. Så jag tror väl att vi gjorde rätt beslut av att inte gå för han, men är fortfarande en otroligt bra spelare som har framtiden på sin sida. Och Häcken har gjort en jättebra värvning här. BP återigen kommer att tjäna lite miljoner på han även i framtiden, då när man förmodligen har en ganska bra vidareköpsklausul på han. Så BP jobbar som man alltid har gjort, väldigt smart på många plan. Vi kommer komma till en spelare som de har köpt in också, vilket är helt sjukt. Det var någonting som jag aldrig kom till den här videon. Jag glömde bort det helt enkelt. Så ja, jag kommer ta väl det här då. Iran Dust har skrivit på för Brommapojkarna. Iran Dust som har en agentur där det har kritiserats mycket, vilket gör att många klubbar inte vill rycka riktigt i hand. Men BP kände sig väldigt skita i den grejen och gå för Iran Dust. Så från den aspekten kan man väl kritisera det här. Men spelaren Iran Dust kommer förstärka BPs sätt att spela fotboll så extremt mycket. Det är en jättebra värvning från BP. Och jag blev väldigt chockad när jag såg den här nyheten när jag vaknade. För jag har snackat mycket om en återkomst till Häcken. Jag snackade om Djurgården. Och kan dra till slut till BP. Vilket såklart har lite med agenturen att göra, tror jag. Fortfarande så är det en väldigt intressant värvning. Och en spelare jag tror kommer ha ett väldigt fint år med BP. Djurgården har värvat Peter Tidkildsen. 25 år gammal från norska Haugsund. Högerbacken skriver på ett avtal som sträcker sig fram till sommaren 2027. En spelare som jag såklart inte har någon koll på överhuvudtaget. En högerback som Djurgården har tre spelare nu, där man har Piotr Johansson, Theo Bergvall och nu den här, jag kommer kalla han hans förnamn Peter bara. Men Peter, 25 bast, vilket gör att han borde vara en ganska bra liksom tid i sin karriär och bra spelmässigt och sådär, kommit upp i sin potential så att säga. Så det känns väl som en rolig värvning. Och Piotr tycker väl jag att Djurgården borde ha ersatt för mycket längre sen. Och sen har man ju Theo nu som kanske kommer vara lite backup till vänsterbacken. Han fick ju köra det under en träningsmatch, gjorde det väldigt bra. Så vi får se vad som händer med Theo, men han kommer väl få sitt genombrott också. Bra värvning, jag tycker att Djurgården också gör ganska bra värvningar. Det sa man ju förra säsongen också, vi såg ju alla hur det gick. Men det känns som att man tänker på ett helt annorlunda sätt nu. Och vi ser ju bara att Hymmet, som jag trodde väldigt mycket på när han kom, har redan gjort liksom två mål i med sina två första startmatcher. Och hittat något samarbete med Lukas Bergvall som har assisterat båda hans mål. Så nej, en otrolig värvning det tycker jag. Alltså han är, jag fattar inte hur folk kunde kritisera den faktiskt. Sirius värvar 22-årige Josef Salers från Brönnby IF. Anfallaren ska vi på ett kontrakt som sträcker sig över säsongen 2028. Nu tänker man lite så här, bara varför Gracie tar upp det här? Det här är en spelare vi aldrig har hört talas om. Men låt mig då säga de här tre namnen. Wessam Abu Ali. Var det någon som visste vem han var när han kom till Sirius? Nej. Var han lite äldre än vad Josef är? Ja. Men någonstans, han är från Brøndby. Det vill säga, han är från Danmark. Jag såg också nu att man betalar strax under 7 miljoner. Så någonting har den här gubben liksom. Och jag tror att han är också sån här, nu säger jag mycket fantasy. Nu har man bara 15 positioner. Och tre stycken av dem ska vara anfallare, fem mittfältare, fem försvarare och två målvakter. Det känns ändå som att det här är en gubbe jag mycket väl kommer slänga in min
i fantasy, för han kommer göra sina mål. Han kommer vara liksom start från start. Jag tycker Sirius också gör bra grejer. Fan vad klubbar gör bra saker nu. Ändå fint för framtiden i Allsvenskan, för Allsvenskan. Men jobbigt för ja, oss som inte håller på de lagen. Norrköping har värvat Tim Pricka från danske Aalborg. Den här spelaren har vi väl sett tidigare i Allsvenskan, va? Jag tror det, jag är inte riktigt hundra. Jag kan inte riktigt stå för det exakt, vilket gör att jag säger då att jag inte riktigt vet 100%. Men jag har ju hört talas om den här gubben tidigare, och det känns som en typisk komma till Norrköping, göra succé gubbe. Så jag, även här har inget ont att säga. Så det är ingen värvning än så länge jag, bortsett från Djurgårdens högerback, där jag inte har någon koll. Har jag inte här heller, men jag tycker fortfarande att båda de värvningarna är bra värvningar. Så ja, jag vet inte riktigt vad man ska säga egentligen. Jag tror mycket på Tim Pricka. Han kommer komma in i fantasy. Djurgården har också gjort en bra värvning när man tog in Tobias Gulliksen från Bödby Glimt. En norsk spelare som är värd strax under 20 miljoner kronor, vilket gör det till Djurgårdens dyraste värvning någonsin. Bödby Glimt har ju under senaste åren ändå varit ett lag som har gjort väldigt stora framsteg. Påminner mig lite om Häcken, inte på samma utsträckning kanske, för Häcken har väl inte riktigt kommit till de liksom Europa-grejerna som Bödde Glimt har lyckats med. Men det är lite samma sådär, de kom lite från ingenstans, de gör bra saker, och nu har de kanske inte riktigt fått det att funka med den här spelaren då. Men han kommer alltså till Djurgården, han är bara 20 år gammal, vilket såklart är lite så här oroväckande att han inte riktigt är i den, kanske hans potential, alltså hans potential är satt. Vilket jag tycker att Djurgården kanske borde gå för de typen av spelarna, likt Dennis Hymmet, likt den här högerbacken man nu har tagit in. För man har ett par unga spelare ändå, Falenius som ändå är en sån gubbe som kan lira där. Han har fått lite kritik av Djurgårds supportrar, vet jag. Men fortfarande en spelare som är av en samma ålder egentligen som den här Gulliksen. Men det snackades mycket om när han ryktades att det här kommer Djurgården aldrig lyckas greja. Han är för bra, lalala och sådär. Så jag tror att det här är en spelare som kanske kommer ha lite tuff i början. Sen kommer han göra succé under sommaren, kanske lite in på hösten, och sen dö ut lite. Jobbiga med Djurgårds värvningar är att jag alltid tycker att de är så jävla bra. Jag har svårt att kritisera Djurgårdens värvningar, för då vet jag att om jag säger att okej, det här är en dålig värvning, då kommer de att göra succé. Då kommer de att göra något bra i ett derby till exempel. Men jag tror genuint mycket på den här gubben. Nu har jag väl hört lite så här, jag fick höra igår på Sportkanalen inspelning att han är en liten div och sådär. Jag ryktas lite om det, men ja. Någonting som kom fram här, ett rykte, det enda ryktet vi har för övrigt, var ju att Mohamed Yas, som tidigare har spelat i Hammarby Baja, tidigare har gjort mål mot AIK, ryktas alltså till AIK på ett lån. Och det är ju någonting som skapade reaktioner, minst sagt, framförallt på Twitter, där jag såg ett antal var väldigt kritiska till den här typen av värvningen. Och inte bara för att han tidigare har kört i Hammarby, utan också för att han har blivit misstänkt för diverse grejer. Jag kommer inte att gå in på det speciellt mycket, för det är liksom ingenting jag vill fokusera på den här videon. Men vad jag vet så är han inte dömd för de grejerna, så jag tycker väl att man ska vara lite lugn i båten där. Sen såklart är det lite sus. Nu sitter inte jag och sopar här under mattan för att kunna sedan säga att jag tycker att vi borde ta in Yas, för det tycker jag inte. Det är inte en spelare jag vill ha i vårt lag. Han har en agent som jag har väldigt svårt för. Han har ett sätt att vara som person, har man har visat i tidigare klubbar. Dels i just Hammarby där han bråkar sig och loss lite från klubben. Dels också i Mjällby där han också gjorde samma grej. Och absolut ett lån, vilket gör att vi inte riktigt har det ansvaret för spelaren kanske, att han kan bråka sig bort från vår klubb. Det är bara att det är ett lån i så fall. Men det känns inte bra i magen. Absolut, fotbollsspelaren, ska jag bortse från allt, så var han när han spelade i Allsvenskan bakom Otieno, den bästa vänsterbacken. Men i morse kom det faktiskt upp nya uppgifter om att han är högaktuell för en återkomst till Hammarby. En första kontakt ska vara tagen med DC United angående ett lån av vänsterbacken. Enligt uppgifterna ska han flytt till AIK inte varit särskilt aktuell, och här tror jag väl att agenten har haft något litet finger i spelen att ta en av Bayerns, om inte Bayerns största rival, snacka ihop sig lite där, kanske ta en lite kontakt med Berntsen, han läcker det till media, det kommer ut, sätter lite press på Hammarby, sätter lite onda kommentarer kring Berntsen och AIK generellt. Nu spekulerar jag bara, det är absolut inte så här det kanske har gått till, men det är så jag känner att vi har använts, AIK då har använts lite som ett lockbete för att Yas inte kanske inte riktigt trivs i USA. Jag vet inte riktigt hur han ser ut där, hur mycket han har fått spela, men ja, det känns väl ganska tydligt att han inte riktigt har fått det att funka där. Men då är min fråga till alla hammarbyare, skulle ni vara okej med Yas tillbaka? Fotbollsmässigt förstår jag, men skulle ni känna så här bara, fan vad skönt att ha han tillbaks? Vad känner ni där då?
kommentera. David Christian Olofsson lämnar Kalmar för polska Krasjkovia. 28-åringen spelade samtliga matcher i Allsvenskan för säsongen och var en, enligt mig, riktigt bra ytterback för Kalmar, som ytterligare tappar en startspelare, hörni. Det börjar lukta lite att man kan tappa lite själv i tabellen också nu när man kommit på fjärde plats 2022. Man kom på en sjätte plats 2023. Var kommer man hamna 2024? Jag tror inte bättre utan någon av de placeringarna, det vill säga under sjätte plats då. Men är det fortfarande ett lag som jag tror på faktiskt. Jag tycker att deras tränare är smart. De har fortfarande ett bra lag. De får alltid någon typ fram personer som gör det bra. Så jag tror att de kommer få det att funka ändå. Men det är jättebra spelare som lämnar. En spelare som sagt här spelar i samtliga matcher, vilket gör att han var sällan skadad. Han tog inte gula kort, inte röda kort, och han var bara en skön gubbe att ha i sitt lag. Så där de tappar en bra islänning. Och här har jag också ett rykte för sig att Ekpolo är aktuell för Häcken, att de vill värva tillbaks han. Och han var ju otrolig, om inte allsvenskans bästa högerback, när han spelade i Häcken. Sen lämnade han för Norrköping där han inte alls riktigt fick samma effekt. Det kan vi väl vara ärliga med att säga. Men Häcken kanske spelar en typ av fotboll som passar han bättre. Och skulle han komma tillbaks så, ja, vad ska jag säga. De har ju fortfarande Fredriksson, tror jag. Jag har inte sett att han har lämnat i alla fall. Men han fick inte spela förra matchen, alltså igår mot Landskrona. Så spelade Simon Sandberg, som för övrigt gjorde mål den matchen. Kanske är därför han får spela. Så Fredrikssons situation vet jag inte riktigt hur den ser ut. Men Ekpolo hade varit, alltså, ruggigt fin att få in för Häcken. AIK har då värvat Emanuel Gonno, som tränar med klubben den senaste tiden. Den liberianska anfallaren har skrivit på ett kontrakt över säsongen 2027. Och här är lite samma som några andra vi har snackat om idag. Man har inte riktigt bra koll på han egentligen. Nu fick han spela här mot Karlsberg för fan. Där han gjorde mål, och han känns väl som en spelare som är där han är på grund av hans längd, hans kraft, hans kanske sticker ut grej där. För det är inte många allsvenska spelare vi har sett i hans typ av storlek. Och vi vet ju redan då att han kommer ha väldigt lätt att kunna putta bort sina motståndare. Kommer få extremt mycket frisparker emot sig. Det kan jag väl vara att säga redan nu, för det är, som jag sagt tidigare i den här kanalen, det är bara att lägga sig i svensk fotboll så får du frispark. Så han kommer såklart bli lite frustrerad på den grejen, men får han liksom ett inlägg på sig, då är det farligt helt enkelt. Men sen är han ju 18 bast. Jag tror inte riktigt att han har det här spelsinnet än. Vi hoppas det, men jag tror inte riktigt att han är där än. Men förhoppningsvis kan han kanske få lite inhopp eller någonting sånt där. Kanske komma in i matcher då vi leder, försöka vinna mycket boll och sådär. Jag vet inte om vi kan lägga någon sån taktik på han. Och sen kanske 2025, alternativt 2026, kunna ta ännu större kliv med han under han uppe till 20 bast. För det är en ålder jag tror mer på. 18 är för ungt, speciellt nu när vi har Pitas, Omar Faraj, John Guidetti. Alltså vi har spelare som ska gå före. Sen kanske han gör succé redan nu, det hoppas jag såklart, men jag tvivlar på det. Och sista grejen är en sak som inte riktigt har hänt allsvenskan, utan mer svensk fotboll. Det vill säga att äntligen har vi fått en ny förbundskapten, en dansk, John Dahl Tomasson. Han blir ny förbundskapten för det svenska landslaget. Den förra Malmö FF-tränaren skriver på ett kontrakt som sträcker sig över VM-kvalet 2026, som vid ett avancemang automatiskt förlängs över mästerskapet. Bortser man från den här killen är dansk och att han tidigare har kyssat en gammal landslagsspelare, Kim Källström då. Så det är klart att en dansk tränare, jag vet inte riktigt, men jag tycker att det här är faktiskt helt ärligt det bästa alternativet som har kommit fram än så länge. Om man bortser från Graham Potter som var helt omöjlig, så det enda liksom rimliga alternativet som har kommit fram tillsammans med Olof Mellberg, som jag också tror hade varit en otroligt bra lösning. Men Tomasson här har, ja, jag har bra känsla kring honom alltså. Det känns också som någonting vi behöver. Det är inte en pojke, det är inte en gubbe, det är en man i sina bästa dagar som kommer in här. En dansk som har lite en annan mentalitet, vad jag ändå kan tycka, om man ska jämföra en typisk svensk mot typisk dansk. Lite en annat sätt att vara som person, lite mer framåt, lite mer hård, lite mer liksom ärlig så. Så jag tror väldigt mycket på att han kommer kunna göra ett bra jobb. Förhoppningsvis så har han en fotboll som passar våra offensiva spelare, kan också få våra defensiva att fungera tillsammans, för det kommer också behövas. Jag läste precis att John Dahl Tomasson, det är Dahl Tomasson som är hans efternamn. Han heter inte John Dahl, utan han heter bara John. Så det är ju lite svenskt ändå, John. Nej, men jag är faktiskt ganska glad att vi fick in den här tränaren. Det känns enligt mig som rätt kliv att ta. Liten så här sticka ut nyförvärv för att träna posten, och det tycker jag är lite kittlande ändå. Nej, men där hade vi alla officiella slash rykten som det har varit kring allsvenskan, och det är ju extremt roligt tycker jag. Mycket roliga saker här, mycket bra värvningar från alla lag egentligen. Och det känns som att allsvenskan växer för varje år, och det får mig att själv växa det där. Nej, men otroligt taggad på säsongen. Den drar igång om en månad. Alltså,
Och vi har liksom ett avgörande i kuppen den här helgen också. Alltså det är ingen grupp som är 100% klar. Det är ju jättekul. Vi har en video där jag snackar om sista omgången i kuppen. Så kommenterar jättegärna det, så kommer den ut här innan helgen då. Då skiten drar igång. Så får jag tacka så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att gilla, prenumerera, ta hand om varandra. Så hörs vi som vanligt imorgon. Då det kommer ut en, ja men rolig video ändå. Lite speciell, lite rolig. Och jävligt härlig. Gillar ni när jag pratar så här, så kommentera det. Tack så mycket, ha det bra. Hej. Klart slut.